på riktigt så här, jag ska skita i det. Ja, men det vore ju fan att skita i det. Då får jag bli... Då får jag bli... Ja, men det vore ju fan att skita i det. Men vad fan är det som har koll på sånt liksom? Sådana agenturer men du kan ju... Till alla jävla punkknarkare, flater, bögar, svartskallar. Alla ni som hajar att ingen människa är illegal. Ja, fantastiskt. Klockan är 5 och alla är barnnyktra. Men det är så jävla gött att se alla macho-män komma ut ur mjukisgarderoben och hjälpa oss med det här. Trevligt. Vi ska köra en gammal låt som heter Soldat med brutet gevär. Till
Okej, nästa låt handlar om demokratins fula plyt i staden Göteborg under vissa demonstrationer. Svinen-sånget. Okay, I know it's fucking early to sing along, but please join us on this one. It's called Victims of a Bomb Raid. Thanks a lot. Fuck, you're so fucking awesome. Thanks. Italy rolls as usual. Fight back capitalism.
I'm wanted. Totters. It's a really good follow, you know. How about giving you a smell? Som Old Svull och så. How about giving you a smell? Wait. Was it you that were kissing all the... vilka var det han? Var det han som uppe på scenen förra året? Det var han. På Meanwhile? På Meanwhile, ja. Var det du som pussade alla i Meanwhile? Det var du, va? Pussade alla i Meanwhile? Ja, du kysste dem till och med. Och sen pussade du rumpan. Jag har inte också. sett det. Jag var här förra året, men jag kommer ihåg jag var uppe på scen och stimma. Ja, men alltså det är Brothers in Peace från Eskilstuna. Okej. Och där gör man så? Nej, jag ville väl göra så just då kanske. För mig. Och vi satt på Suggan och tankade i oss bra före det. Plus här. Ja, jag vet inte. Du kommer inte ihåg ändå? Nej, jo, sådär. Meanwhile var det bästa förra året. Meanwhile totalitär, det är det bästa bandet. Det slår Discharge och GBH med hästlängder, eller till och med mammutlängder och dromedallängder. Det är oändligt.
Men någon som har fått reda på vi har nytt styre i Sverige. Finns en viss herre som heter Fredrik Reinfeldt. Han är ett nytt arbetarparti. Fy fan vad skönt. Heja Sverige. Jag gjorde om en gammal låt till Riv Alliansen. Living in a squat was so fucking what? Let the
Tack så fan. Måste ta hand om varann. Tack så mycket för att det kom. Tack för revanschen. Hur var det att spela? Det var skitkul. Som alltid. Det är mitt liv. Nej, vadå? Eller ja. Hur länge har du spelat? Punkrock? Ja, 27 år. Känns det inte lite konstigt att fortfarande vara punkare? Nej. Det är hela mitt liv. Jag kan ju inte vara något annat. Jo, hur kommer det sig att ni ställde upp och spelade på den här stödspelningen då? Ja. Jävla konstig fråga du ställer. Ställ inga konstiga frågor. Jo, men det var så här att det är klart vi stöder punk illegal. Det har jag alltid gjort. Jag stöder. Sen lämnar vi lite procent på allting vi säljer och allting vi får in som vi gör. En fattig luffare som vi har. Jag vet hur livet fungerar. Så det är för att du själv är fattig som du vill hjälpa andra som har det svårt? Nej. Själv är jag mångmiljonär, men vad fan. Jag ger ingenting till någon annan inte. Ja, hallå du. Nej, men det är väl klart. Jag vet hur fan det fungerar. Jag måste sponsra allt. Jag har hållit på med det här så länge så jag älskar det. Alla som kan, vi måste hjälpa varandra. Ja, så är det. För att kunna överleva i den här jävla skitvärlden. Hur är du var vakt på en punkspelning? Det är okej. Lugnt och sansat. Punkare är lugnare än folk i övrigt. Ja, det är de. De dricker mer bara. Dricker ofantligt mycket mer. Men ändå så är de lugnare. Ja, för de är inte ute efter att bråka. Så det är lugnare att stå på en punkspelning än en dödsmetallspelning till exempel. Om du jämför med att stå på till exempel Avenyn. Då är det också lugnare. För på Avenyn så får man kolla sin rygg hela tiden. Det behöver man inte här. Det är jävligt schysst att vara vakt på en punkspelning med andra ord. Ja, det är helt okej. Tack så mycket. Tack själv. Då ger vi oss ut på kontrolluppdrag. Ja, vi har ju hört det ryktas att det förekommer illegala invandrare på det här stället. Det är dags att kontrollera detta, Jenny. Precis. Vi går in. Det här ser inte bra ut. Nej, den passar inte in här. Lite mellan på det. Då är det dags för tar vi fingeravtrycket där, tummen. Hur har du tagit dig in i Sverige? Är det här det första landet du söker asyl i? Eller har du färdats genom annat EU-land? Ja, det här och var alltså. Lite här och var. Det första landet skulle vi gärna vilja veta där du befann dig först. Nu befinner du dig faktiskt på Schengenområdet och här är det ingen lekstuga, det ska du veta. Här, du har just blivit Schengen-kontrollerad. Vi går vidare. Det finns många att kontrollera här ikväll, tror jag. Den här näsan håller inte EU-standard. Det var väldigt märkligt. Får jag be om dina personuppgifter? Där tar vi tummen. Tummen kan vi ta. Hur har du kommit in i Sverige? Så. Det var via en kille, vad fan hette han? Han kallas för... Har du tagit in ett laglig väg i Sverige? Har du verkligen laglig rätt att Har du befinna verkligen dig i grunder för att vara i Europa överhuvudtaget? Svara Vad är nu. dina asylskäl? Tycker jag att han dröjer lite väl länge. Jag betalade mycket pengar så... Betalade sig in. Jag noterar. Varför behöver du vara här i just vårat Europa? Nej, jag var så... Diagnostisera mig.
Nästa låt handlar om gator som förvandlas till korridorer i ett varuhus som aldrig tar slut. Det är därför jag är ledsen ikväll. The translation is that the whole fucking world's being turned into a big fucking mall. And that's why we're sad! Nästa låt heter Min mamma är dum i huvudet. While the stories of these women are often silenced, these men go on to be verbal forces in the scene. They play in touring bands that you listen to. They write for zines that you read. They distribute records that you buy. The silence around these events demands to be broken. And if you are not actively... Damn tootin'! And if you are not actively part of breaking this silence, then you are actively part of creating and maintaining it. And this is motherfucking war. Another day
döden. Tack så mycket. Tack. Det är väl jätteroligt. Tack som fan. Vad du frågar? Ja. Ni har precis spelat nu, eller? Ja, precis. För en halvtimme sedan. Hur är det att spela punk och vara mamma? Ja, det är skitkul. Mamma-punk. Nej, men det går verkligen. Alltså, det går att göra vad man vill. Nästan. Om man inkluderar många människor i sitt barn och i föräldraskapet. Som nu när jag stod på scenen, då var Janne här uppe med en massa kompisar. Hur länge har ni spelat ihop? Jag är ny i bandet. Så jag har bara spelat med dem i en månad ungefär. Ja, typ. Men vi har spelat tillsammans i 6-7 år. Ja, typ. Hur kommer det sig att ni spelar punk? Vad är det annat? Ja, vad ska man annars spela? Ja, det är bara hur det är. Det är liksom det vi har lyssnat på. Inte alltid, men liksom. Sen jag var 14. Jag har spelat classic violin också, men det är mycket bättre fest med att spela punk. Men sen är det så fantastiskt med punkscenen och våra nätverk och allt som vi gör möjligt liksom, genom att samarbeta och ställa upp för varandra och så här. Kompisar som inte spelar punk och som kanske kämpar för att få en spelning eller spela på någon så här demoscen för att kanske få skivkontrakt, eller det är så tråkigt för de banden när vi har en sån bra kultur. Det är en stödspelning ni spelar på idag för gömda flyktingar. Är det någonting ni brukar göra, ställa upp på stödspelningar? Ja. Ja, nu jag kan inte komma på vad vi har gjort med vi har spelat stödspelning innan. Ja, det har vi. För liksom olika politiska grupper i Stockholms så här, anarkiströrelse och vi spelar på så här, lite tidningsfester var det ett tag. Vi spelar på för Stockholms fria tidning och Gälla förlag och men när det är någonting man vill stödja så är det klart att vi spelar. Hur är det? Alltså, punkscenen är ju väldigt, väldigt mansdominerad. Hur är det att spela som tjej, som kvinna i punkscenen?
Ja, alltså det är mycket bättre nu än för flera år sedan. För att vi har jobbat så mycket för en bättre könsbalans och folk är medvetna, tycker jag. Och liksom feministiskt medvetna. Vi har bara haft positiv respons faktiskt. Men varför är det så få tjejer som spelar punk? Som spår? Som spelar punk. Vad betyder spår? Nej, få. Jag tycker inte att det är få tjejer som spelar punk. Saken är väl den att det är svårt för tjejer att nå fram inom scenen. Men det är inte få tjejer som spelar punk, tycker jag. Utan det är väl svårt att få den här scenen och få spelningar. Och det finns så många tjejer som gör andra grejer. Det finns 2 här som är bakom intervjuer av alla band ikväll. Och det finns så många tjejer. Ljudtekniker. Ja, precis. Ljudtekniker ikväll är en tjej. Det var många tjejer som har satt upp den här spelningen ikväll. Det kunde inte ha hänt om det var inte tjejer som har hjälpt till med det. Så det finns så många tjejer som är involved. Men inte alltid på scenen. Men det inte behövs alltid vara på scenen heller. Hur kommer det sig att du är här ikväll? Spelningen. Okej, vilket band är du vill se? Avskum, Uncurbed, Polloi och Victims är jag här mest för. Har du sett dem? Uncurbed har jag sett. Avskum missade jag. Resten har inte spelat än. Är du från Göteborg? Nej, jag är från Jönköping. Okej. Eller Mullsjö från början. Eller inte. Eller något. Ja. Brukar du åka till Göteborg för att gå på punkspelningar? Ja. Det finns inga bra spelningar i Jönköping längre. Så sen Älvslandet la ner. Var inne på Punk Illegal. Det var ett band som jag kände att jag inte behövde se. Så jag tänkte jag skulle hänga med några kompisar in hit som skulle ha några öl och hälsa på sådana som inte har råd att gå in. Var inne på Punk Illegal. Jag har ingen biljett. Inte jag heller. TV! We're going to the
mycket. Det är som är Wolfbrigade. Det är en ny låt. Heter That's Why I Fight. Tack så mycket. Tack.
Tack så mycket för att vi fick spela för er. Tack! Det var jävligt kul. Tack så mycket. Tack så mycket. Göteborg. Vilka band spelar du i? Vilket band jag spelar i idag? Wolfbrigade heter vi. Det är det enda bandet? Ja, idag ja. Men sen spelar jag då Abductee också och To at the End. Se om det är något mer. Slavstaten. Ja, väl det. Bara punkband? Ja, jag skulle inte ha någonting emot att spela något annat, men det är punk och lite metal och sådär. Det är blandad kompott, men det är väl, alltså attityden är punk. Varför är du punkare? Den där frågan. Så jag halkar väl in på det genom en klasskamrat. Så liksom, man var lite utav en outsider i skolan så där, men passade inte riktigt in. Och det kändes som det var någonting som passade mig, tilltalade mig. Och liksom, efter ett tag så var man fast. Jag har gått nästan 15 år. Liksom. Jag känner inte att jag är trött på det på något sätt. Liksom. Det känns helt naturligt. Jag tänker inte på det. Jag går inte omkring och tänker på fan, nu måste jag göra någonting som är jävligt punk här. Utan det är bara, jag är bara mig själv. Liksom. Är du inte rädd för att bli för gammal för att vara rebellisk punkare någon gång? Jag är fortfarande så jävla ung. Liksom. Jag är i sammanhanget. Det är ganska mycket, nästan 40-åringar här som spelar. Och jag är 25 liksom, så jag har nog ganska mycket kvar att ge. Men jag kommer på mig själv på senare tid och börjar känna mig lite gammal i jämförelse med många andra. Men det är bara bra. Det ska ha nytt blod för fan. Men är punk, är det politiskt för dig? Ja, det är det. Alltså, mer eller mindre allting man gör har ju en politisk innebörd. Alltså, även om det är små saker liksom. Alltså, alla val man gör tycker jag är mer eller mindre politiska liksom. Och det budskap vi levererar, det är liksom, alltså antingen så är det ju politik vi sjunger om, eller så är det någon personlig grej. Och det är jag som sagt, jag tycker det mesta är politik liksom. Så jag skulle påstå att vi är politiska, ja. Hur kommer det sig att du ställer upp och spelar på Punk Illegal? Jag tycker framförallt att det är så jävla schysst arrangemang. Pengarna går till en bra grej liksom, som jag stöder till 100% liksom. Och, det är en otrolig line-up liksom. Det är, både förra året och i år är särklass det bästa som Punk Sverige har att erbjuda, tycker jag. Håller den här näsan EU-standard? Nej, det tror jag inte. Den passar inte i våran EU-mall, den här. Hur har du tagit dig in i Sverige? Gömde näsan. Du gömde näsan? Ja, det låter ju väldigt... Alltså, han är en bedragare, någon sorts av bedragare. Så vill jag be om ditt fingeravtryck, gärna tummen där då. Där tar vi den och så sätter du det i rutan. Där har vi, just det, då kan man ju dra klara slutsatser här. Jag har precis blivit Schengen-kontrollerad. Tack så mycket. Vi återkommer, tack. Jävligt kurken. Ja, men vi kanske ska börja med fingeravtryck och sen nose-kontroll. Så då var det kontroll på gång här. Fingeravtryck, du kan lämna det där. Hur kom du in i Sverige? Då ska vi se, passar den här näsan? Han vägrar uppvisa just det. Veta, tycker jag. Har du färdat genom något annat EU-land för att komma hit? Du är medveten om att du befinner dig inom Schengen-området. Landet man kommer igenom, där ska man söka asyl. Får man avslag, då blir man utskickad direkt. Det är så reglerna är. Då lämnar vi din kontrollapp här med dig. Du har precis blivit Schengen-kontrollerad. Varsågod. Vi återkommer. Så. Jag är lokalkändis. You have to go inside with those beers now. Hallå. Jag är mer känd än Göteborgs Lejon. Är du legend alltså? Ja, visst är det. Varför är du legendarisk? För jag slätar över lejonet. Slätar
kastar över lejonet? Ja, lejonet är ju ingenting mot mig. Så. Det är så. Jag var med i Vietnam och Koreakriget sen. Men, och så står jag här på båda benen, så här, ett är plastben så här, men det gör mig legendariskt att jag klarar av att stå så här. Du har övat länge? Visst har jag gjort det. Så... Men det finns inte så många lejon i Vietnam ändå? Inte nu längre, men när jag var där, jävlar vad det brakade loss. Jag var känd som lejonet i Vietnam sen. Lejonet i djungeln, så de kallar mig. Pojkarna bakom gardinen sen. När jag inte hörde. Så. Det var lite lustigt så. Ja, det förstår jag. Ja, lejonbusken också kallar mig. Men du har inga rivmärken? Jo, här har jag. Wow. Ja. Du måste ha ett stort lejon. Ja. Det händer ibland när jag tappar kontrollen sen. Tackar så mycket för intervjun. Ja, varsågod. Tar vi en gammal goding som handlar om backstage.
New song, 2 kicks. Let's go. Och på svenska, ny låt, 2 sparkar. Kom igen, eller något. kicks, hard tech. One kick, 2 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 kicks, hard tech. Hur kommer det sig att ni ställer upp och spelar idag? Det är en bra sak att stödja. Vi blir tillfrågade av vissa arrangörer och så. Spelar på Spatt några gånger innan och så. Så det är en kul grej också att spela på Musikens hus. Många bra band och det är jävligt kul. Är ni politiska? Vi har ju politiska åsikter, det är klart. Det har ju alla nästan. Så att, vi är inte engagerade. Vi tillhör ju ingen förening på något sätt, men vi har ju våra egna politiska åsikter som vi förmedlar i vår musik. Men vad tycker ni om ingen människa är legal då? Jävligt bra sak. Det behövs ju föreningar som jobbar för att förhindra den här segregeringen i det svenska samhället. Så det tror jag vi alla kan stryka under på, att ingen människa är illegal. Så det är skitbra att det finns någon som jobbar för the good cause. Skulle ni kunna tänka er att engagera er för flyktingar? Det är väl det vi gör nu. Ja, precis. Lite smått i alla fall. Ja. Alla kan ju göra det de kan, känner väl jag i alla fall. Och det beror på, faktiskt. Musiken tar upp så himla mycket av våran tid just nu. Och vi gör våran sak. Och vi spelar här liksom. Där engagerar vi oss.
Sen om vi skulle tillfråga om någonting annat så visst. Men det är mån av tid och allting annat. Som är här. Den här spelningen är anordnad av Punk Illegal, som är en del av nätverket Ingen människa är illegal. Nätverket Ingen människa är illegal består av olika grupper som jobbar med människor utan några rättigheter, gömda flyktingar som tvingas av staten att återgå, deporteras till tortyr och död. Nätverket Ingen människa illegal erkänner inga gränser. Vi tycker att alla ska ha rätt att bo och leva där de vill och behöver. Vi jobbar alltså direkt med gömda flyktingar här i Göteborg och på andra ställen i Sverige med att försöka hjälpa till med mat, bostad, juridisk rådgivning och allt annat man behöver för att överleva. Ja, det är bra. Vi jobbar också med att försöka förändra den situation som råder just nu. Vi vill visa på det sjuka system som Sveriges regering upprätthåller och vi vill med alla medel krossa det. Hello, good evening. That was our sound check. We're called Polloi. We come from Edinburgh in Scotland. Thank you very much for letting us play tonight. Much appreciated. That was a song about American imperialism, about the US government's continual desire to interfere in the affairs of other countries, particularly in Central America. Right. As we said, we come from Edinburgh in Scotland, but before we came here to Sweden, we were trying to find out a little bit about the political situation here, and we've read all about your new Prime Minister, your new fucking right-wing Prime Minister, Fredrik Reinfeldt. What a fucking tosser.
So, our message to him is pretty simple. Fuck you. So, this song's called Fredrik Reinfeldt, Fuck You. And although we have a philosophy that's maybe a little bit different from some people, you know, everyone likes to do their message in different ways, but we like to combine fun and humour with politics. So this is our song about Fredrik Reinfeldt, and we need you to help sing along in the chorus. All right? So it goes, Fredrik Reinfeldt, fuck you. So when we hold this up, we need you to scream out your fucking hatred of Fredrik Reinfeldt. And it needs coordination. At the same time you shout fuck you, you gotta show him the fucking finger. All right. This one's called Fredrik Reinfeldt, fuck you! Nice one. Right. We've been playing for fucking years, and we were usually writing songs in English, and it was getting a bit boring, so as we curse on, we thought we would start writing songs in our indigenous Celtic not Swedish, maybe next time, in our indigenous Celtic language. So this is a song in Gaelic, the language that some of us speak in the north and west of Scotland. And because it's kind of Scottish, it's got a Scottish theme, we thought to get into spirit we'd bring you some free whiskey. So Big Andy and Big Roddy are going to distribute the whiskey to the punks. Here goes on. Alright. So, time for some free whiskey for the punks. A bit unfair because we know sometimes at the concerts we get straight edge people. So if there's anyone here who's straight edge, we brought you some water. Some free water for the straight edgers. That's for the straight edges. Right. It's good. The weird thing is, the more whiskey you drink, the better we fucking sound. We've said it before, but it's constantly true. And the more alcohol and the more energy drinks we drink, the better we fucking play. All right, a song in Gaelic, a song against British imperialism and against nationalist bullshit. This one's called Curse On.
Cheers. This is a song where, again, we need some help. Anyone here into metal? Okay, that's good. Anyone here who can play air guitar? We need a volunteer who's ready to play air guitar against the fucking system. Sister, are you ready to play some air guitar? Are you ready to play some air guitar? Is there a man in the house then? Anyone? Yeah, come on. Come on, right. This young lady here. She's gonna show you how to play some air guitar. Get rocking. What's your name, sister? Andy. Right, she's gonna show you how to play air guitar. All right, this is a song about herbal medicine, a song against Christianity, and a song for women's rights. This is about the treatment of the witches in the Middle Ages, and the way today people who practice herbal medicine are demonized and discriminated against by mainstream medicine and so on. This one's called Don't Burn the Witch. Burn the rich. We need two things from you. We need you to play air guitar, and in the chorus we need you to shout no. Don't burn the witch, burn the fucking rich. Okay, you ready to rock? That's good. This one's called Don't Burn the Witch. Cheers. Yes. All right. How was the gig? Good. Fucking great. Yeah. Quite hilarious. It's really funny. Yeah, we made a few mistakes, but no one noticed, or well, no one cared, so it's good. You're a very political band. Well, like Deke was saying earlier, we like to mix the politics with fun, so hopefully we get a good mixture of the two. But yeah, definitely, it's we're a political band. How come you're playing on this Punk Illegal? I think we agree with what the benefits for. Yeah, absolutely. Yeah, it's fucking really good work that's being done here, and fucking good cause. Some of us are foreigners as well, so. Especially Brian. I'm a foreigner, so good to help out other foreigners. Where are you from? I'm American, so I had an experience when I came to Britain the first time.
One time I came to play some music with Polloi, and I was locked up, and I spent the evening in an immigrants detention center in the UK, and I'm not joking, it had like quite a big impact on me. And the next day I was deported from the UK, and the people I was deported with were from Africa and from all over the world, so it was quite an eye opener. So it's good to be able to play a benefit like this. How come you were deported? It's a long story, maybe not for the camera, but essentially I came over and I was going to stay a bit longer. I was going to stay longer than I should have stayed. As an American, you're not allowed to stay very long in Britain. But I had a very easy time being American and white. They're like, oh, you're okay, we're going to send you home, but maybe one day if you make some money, we'll let you come back to Europe. But the African people didn't have the same opportunity. They were sent home, and we don't know what happened after they were sent home. So it's good to be able to play a benefit. You really know what it is about then. Yeah. What do you know about the Swedish punk scene? A little bit, yeah. Half of us live in Finland, actually. So we're Scandinavian. So no, you're not. You're Finnish. That's what Scandinavian. I live over in Finland, and Nick lives in Finland. So I've come to Sweden quite a few times, and I've seen Wolfbrigade and Victims, and we know that's the home of the D beats. Yeah, it's fucking brilliant. But you don't know any Swedish punk band? Isn't Wolfbrigade from here? I know quite a few. Yeah, I've seen quite a few tonight, like, but every time we come here, we see the quality of bands is amazing. It's hard to believe there's so many good bands in one country. You know? I mean, and in Finland's similar. There's millions of good bands, and there's hardly anyone lives there. It's bizarre. Like, but, maybe there's something in the water, like when people are young, they drink something here and it makes them play really angry D beats. Yeah. It's one of the best places in the world for punk and crust and hardcore and fast punk. Can you tell us about your worst concert ever? Oh, tell me. Sorry. I wasn't at this concert, but apparently years ago, before I was in the band, they were touring and someone had left these cannabis cakes in the van, and they didn't know they were cannabis cakes, so everyone ate them, and most of the people didn't smoke, so they got really strongly affected. They were like tripping really heavily, and just the singer Deke describes the gig. He felt like every song seemed to last about an hour and just he couldn't make any sense of it at all. Reggae music. And the guitar player said that Deke just stopped altogether. He just stood there like that. And he had to go up and kick him up the arse and say, Deke, you're on stage, you got to sing in that. Like, oh, right. So I missed that, but I would love to have seen it. But that's what Deke would say is his worst gig of the year. But this wasn't even the worst gig. Hey? And this wasn't the worst gig. On the worst gig then. I had we played a gig. We played a gig in Italy in a place called Cesena, and I had just joined the tour halfway through the tour because the last bass player Callum had to be home for work, so I had to join the queue. So it was a lot of I hadn't really sort of done my homework for the tour, and there was a lot of different tunings and stuff, a lot of technical stuff that I needed to remember, and for the whole gig, basically, the bass was completely out. Just couldn't really hear it on stage, but I just knew that what I was playing was very wrong indeed. So being aware of this, I was kind of trapped in my own personal hell for the gig of just being there, knowing that everything I'm playing is wrong. I just gone, it's going to be over soon. Yeah, it's going to be over soon. Yeah. But luckily that's filmed, that gig's filmed, and it's probably going to come out on a DVD, so I'm looking forward to seeing that. That should be good. Det finns väldigt många illegala flyktingar i Sverige idag. Och den svenska staten och många svenska kommuner ser det att det finns inte pengar och det finns inte plats för dem. Men vad fan, man kan inte mäta människoliv
i pengar. Såklart inte. Men tydligen kan man det i dagens moderna kapitalistiska samhälle. Har ni legat på ticket? Oj, det är inte många band kvar. Jag måste inte suga när jag legat på ticket. Victims, första gången i Göteborg. Jag kanske ska ta och säga ett par ord om den här tillställningen också. Det är ju skittrevligt att ni gillar D-takt och sådär. Men ni har gett en avsevärd mängd pengar till en organisation som heter Ingen människa illegal. Jag vet inte, jag kom inte hit för att skryta eller sådär, men en gång i tiden så gömde jag ett par flyktingar hemma hos mig och det var faktiskt både himmel och helvete. Men det kändes bra i slutändan. Yeah.
Kom en låt som heter We're Fucked. Hur gick spelningen? Nej, det gick skitbra. Det gick väl bra. Ja, det var jobbigt, men det var kul. Varför var det jobbigt? Det var varmt och det kändes som att vårt set var väldigt långt. Det kändes som att vi spelade en evighet. Ja. Men det var kul. Brukar ni spela på stödspelningar? På stödspelningar? Ja, det har vi gjort. Ett antal gånger. Senast för 2 veckor sedan var i Stockholm på 44. Om det är någonting som vi står för så är det klart. Ställer du upp på det här med att ingen människa är legal? Absolut. Helt klart. Annars skulle vi inte vara här. Engagerar ni så här politiskt förutom att ni spelar på stödspelningar och så? Inte speciellt mycket längre, nej. Nej. Det är dåligt med det. Inte mer än vanlig vardagspolitik. Och det då? Nej, men det är vanligt vad man handlar och vad man äter och sånt. Alltså allt du gör är ju politik i stort sett. Precis. Hur länge har ni spelat ihop? 11 år snart, tror jag. Ja, det är fan så. Stilla. 97 startade vi ungefär. Så det... Vilken är den absolut bästa spelningen ni någonsin har gjort? Jag skulle nog säga antingen där i Austin, Texas eller... Nej, men Flufffest var nog det roligaste i alla fall. Vi var ju inte på topp för 5 öre, men... Ja, men det var en ganska stor festival i Tjeckien sommaren som var. Och det var sjukt mycket folk och det var ett helt enormt drag i publiken. Så jag fattar inte riktigt vad som hände. Det var folk överallt och
på scen. Vi var väldigt chockerade över vad som hände, tror jag, i publiken, för att vi har aldrig sett så stor massa röra på sig samtidigt i vår musik. Nej, det är ju så. Jag tror det. Vad är det sjukaste som har hänt? Det måste varit när en snubbe kom upp och sjöng en hel låt. Han tog min mick och sjöng en hel låt. Det var jättekonstigt. Alltså han kunde hela låten och vi hade aldrig sett människan förut och han gjorde det skitbra. Och det kändes som att han hade så här, legat hemma och förberett väldigt länge. Och... Det var skönt, jag fick slappna av hela den låten. Det är inget sådär särskilt mer jag vill fråga, men det är någonting ni vill säga sådär. Goa gubbar! Ja, det var ju kul att spela i Göteborg efter 11 år. Ja. För första gången vi spelade i Göteborg. Helt sjukt. Det är jättekonstigt, fast vi har massa kompisar och känner alla. Men det var kul att få göra det på en bra tillställning för en bra sak också. Vi hoppas kunna komma tillbaka snart också. Tack så mycket. Tack. My friend want to say something. Nothing is for free in this capitalist country. Okay, I'll tell you this. It's very nice to come to... Talk about she. It's nice to come to Pakalik Festival. You know how money is gonna go, some really nice goes. Because he wants to cheat on his girlfriend and now he's on camera, so it's official. I don't have no girlfriend. Godzilla! It's Godzilla of nail biter, Gianluca, give up all hope terror. Anyway, Disaster. Oh, let me say something serious for once, you know. Hey, he's famous. He's famous. Anyway, he's the best player from the fight. He's famous. Oh, Carmen, maybe you need. It's too small for you need. it's good to know that when you go to somewhere, nice place, money is gonna go to for nice cause because okay, I'm from Italy, and Italy used to be a racist country until like 15 years ago. Now it's a really racist country. I fucking hate this. I'm Italian. I'm pretty ashamed of this. It's good to know some people are doing some stuff about immigrants, because we all immigrants. I'm feeling myself like I am an immigrant because I don't live in Italy anymore, so I live different countries. Do you know how do you know this guy is lying? Then his lips are moving. Don't believe a fucking word he says. It's a fucking I still. He talk about shit. Albanian refugee. Yeah. Hey, up the fucking Albanian refugees. You are not Italian. You are Albanian? Maybe my family used to be. No, he comes from Dislandia. Yes. Dislandia. But really, like, you know. Yes. Everybody's always stuck in this war now. In Europe, like last 10 years, everybody's talking shit about immigrants, blah blah blah. Dislandia. Yeah. We are from Dislandia. One moment. Where are you from, you three of you? Dislandia. Finlandia, Dislandia, 666, D-beat crust and alcohol only. Hey. Anyway, and Bob Marley is dead, you know, 25 years ago. She's Carmen Terror. On television. Yeah, I mean, God. I mean, it's this. Fuck off. Fuck off for a minute. Hey! With the restarts, we live in London, one of the most expensive cities on the planet. This goes out to everyone that squats, works, and signs on at the same time. This is called Mind Your Own Business. Back
Did someone lose their glasses? Oh. They're throwing their glasses at us. Could I have a bit of guitar through my monitor, like a bit, because I can't really hear it from that. All right. This is our first time playing in Sweden, and so far, we like. We were quite honored to be asked to play this, and it's really fucking cool to see so many people here from so many different countries that have traveled this far to come to this benefit gig. But the one ironic thing, shut up, Kath, wherever you are. Oh, it's Naya, all right. The one ironic thing is that we all have the freedom to travel freely, whereas there's people in our fucking planet that the only thing they've done wrong is been born in a certain country, and they are born illegal. That's bullshit. We need to fight back against this. There's one human race, one people. We need to band together. This is called Legacy of Bigotry. Racism. This is an older song. What? Discharge cover. Later. This is called Either Way You're Crucified. Anyway!
Tack. All right. Tonight, yeah, when you fall asleep in your bed, I'm gonna wake you up and play Discharge really fucking loud. No, we're just gonna play ska records. We're gonna do something right now. It's a bit confrontational. In the land of the home of D-Beat, we're gonna play a ska song. So we want to see some skanking, knees up in the air. You know it. This goes out to our American friends living under the regime of Mr. George W. Bush and his ideologies. This is called My Enemy's Enemy. Cheers. This goes out to everyone we've loved and lost over the years. We've all fucking lost someone close to us. This goes out to an old mate called Chelsea Lee, and it's called Frustration. Die, die, die.
How was the gig? Loved it. Fantastic. Yeah. No, it's brilliant. It's our first time in Sweden. It's for good cause, and the feedback we got, the people we met, everything is brilliant. It's cold here though, and really expensive, but it was a really nice gig. And the food was amazing, and like somebody lent us a guitar out with a bass out. Oh, we got the food. So it was great. For how long have you been playing? 12 years now. Yeah. 95 we started. I just joined like 4 years ago. So. He's a recent addition. Well, 4 years ago. It's like you think like I shouldn't look in the lens, and you keep looking in the lens. Which is the most crazy place you've been on? Playing on? I don't know. Berlin. The Germans are crazy, but good crazy. Good crazy. We've played bad crazy before, like some. The place in Paris when I had like loads of dogs. Paris, and like only Paris a few is people, crazy. And like all the toilets didn't work, and like there was this big pile of shit on every I thought Monte Paradiso was kind of crazy. It's not really crazy. It was more Yeah, Croatia actually. Croatia, the Monte Paradiso festival was. I think it was 2,000 people in a squatted army barracks. It was like Subhumans, Los Fastidios, Citizen Fish played, Fleas and Lice. ourselves, Fleas and Lice. It was like a 2-day festival, and it was just a sea of chaos. And there was some altercation with fascists in the city, and the whole squad emptied out in pursuit of the fascists. Yeah. And it was really crazy. Like. a nice fucking sea. It really was anarchy in that town. Polloi, they have the best fucking beaches in the sea. Like. Yeah, and in contrast, we were like on the beach during the day, and it was sunshine and crystal clear blue water, and all these punks were swimming, and then at night it was punk rock, and it was. I highly recommend the Monte Paradiso Festival. Monte Paradiso Festival. Polloi in Croatia. How come you're punkers? Well, that I think is an individual choice that everyone makes. But for me, just as a young kid, I was attracted to the chaotic energy of punk rock because for me it represented change. I grew up in a small town, very narrow-minded, full of rednecks in the west coast of Canada, and it just spoke to me. I remember seeing it on the news when the Pistols first came to America. It caused a huge sensation, ruffled a lot of feathers. Christian rights, everything. Middle America was just turned upside down, you know. And it was back then. Things were so different. It was like just saying a profanity on television just caused an uproar. Whereas, you know, and that really had an impact, you know, and it really attracted a lot of people, and that whole chaos drew me to it. Cool. For me, I think it was just the discrepancies of. I don't know, growing up in education and I don't know what you see on TV, the wars and stuff like that, you know, it just makes you, when I heard punk music, it just kind of, it spoke a lot about issues that were going on. When you start with it, you're still just the attitude and you're still the like passion, you I and loved it all. and then like, if you stay in it, it just means that it's something you like to do. I just didn't like anything else that I knew, so then I ended up listening to the fucking Exploited. It's like, wow, that sounds good. And then I don't know, I ended up squatting in Holland and moving to London, going on holiday for a few years and thinking, fuck, maybe I'll stay here till my money finishes. And everyone ending moves up in a squat and selling Big Issue and like, everyone moves to London for like a weekend or a month, and then you just end up living there because it's such. London to me is such a. It's total cosmopolitan city. To me, it represents a way forward because it's got a representative from every country in the world, and it really is like this kind of. Yeah, there's people from it's pushing things forward because, you know, this whole thing with like no borders and no one is legal, it's like we need to sort of, as a species, we need to realize that we're not that much different than the Swedish or the Americans or the... The punk scene in London is kind of nice because there's loads of people from different, like... Yeah, we have contacts from all over the world just from the punk scene in London, like whether it's Japan, Chile, Brazil, because 10% of the punk scene in London Australia, is actually from the UK. South Africa... Well, I'm from Holland. Russia, Poland. Yeah, none of us, we get like kind of... London.
we get billed as an English band or a UK band, but we're actually Dara's from Ireland, I'm from Canada, Robin's Dutch, but that's a representation of the London punk scene. You know, it's really, it's multicultural, it's cosmopolitan, and it's the way forward. And can we do like the thank you thing? Because I want to thank Tom and Magnus, because Tom drove us through all these 3 gigs. Time, 3 gigs. And like, you know, yeah, he was cool. And Magnus is great. Thank you very much. Okay. Yeah, it was a great gig. Yeah. Ska inte du spela på Punk Illegal? Nej. För mig känns det bra att bara sitta här och träffa vänner och ha det göj. Och sen på bandet då. Vilka var de bästa ikväll? Faktisk, det er vanskelig å si, fordi at det har vært så ulik musikk. Og jeg synes at ja, men det har vært kul å se et band, og så er det kul å se et annet band, men jeg kan ikke si at men det synes jeg er bedre enn det andre, fordi at jeg synes at det har vært på veldig likt nivå med veldig mye ulike musikktyper. Og jeg har nytet hver enda band, jeg har nytet hver enda person, faktisk. Jeg har hatt det kjempegøy. Det har vært veldig bra kveld for meg, faktisk. Og masse norsker. We do not destroy the heretic because he resists us. As long as he resists us, we never destroy him. We make him one of ourselves before we kill him. We make his brain perfect before we blow it out. And then, when there is nothing left but sorrow and regret, we shall lift you clean out of history. We should turn you into gas and pour you into the stratosphere. Nothing will remain. Not a name in a register. Not a memory in a living brain. It will be annihilated in the past as well as in the future. No. There goes the police! There to be brother!
Thank you. Thank you. This, Chuck, this next one is about Christianity in America, how it governs politics, and how extreme things have gotten in the last 7 years in our country since Bush got into power. He fucking caters to the right-wing Christians, and I've heard a few bands talk about this earlier, and this goes to what this fest is all about. And people are people, and politicians will scapegoat one group after another, minorities, immigrants, homosexuals, and this is just to take the focus off of what they're doing and fucking us all over. This is called Gutter Religion.
Thank you. This is the last song. This is about another song about America, and we wrote this when the media was really pushing in our country to make a case for war against Iraq, lying to the American people, pulling a lot of shit out of their ass, the Bush administration, saying they had fucking ties to Al-Qaeda and they had fucking weapons of mass destruction, all of which are bullshit. And this goes to show American culture is a very ignorant culture, and we live in this fucking bubble over there, and think that the rest of the world doesn't exist and that Americans are more important than anybody else. In the media, they fucking report when American soldiers are killed, but they ignore the Iraqi civilians that we're butchering over there. It's fucking bullshit. This is called the Global Cannibal. Thank you. Cheers. Okay, so how was the gig yesterday? Great. Great. Yeah, it was awesome. Yeah. Really amazing. Just really well organized. Everyone was really cool, and all the bands were incredible. So it was a good time for us. Absolutely. Yeah. It's great to be here in Sweden. Is it any favorite band from the gig before? You know, I love so many of the Swedish bands.
it was the first time I got to see Uncurbed, and I always wanted to. They're really great. Wolfbrigade was amazing. They're so good. Avskum was great. Yeah, yeah. Every band, it was just awesome. You know, first time I got to see Abductee S.D. too, and Headless Marines, and everything was really good. Great lineup. Yeah, yeah. Probably one of the best shows I've ever played. Yeah. And so, yeah, how come you came to this benefit gig? Because I heard that you really said yes directly. Yeah, yeah. Gunnar had emailed and asked if we'd be interested in coming over, and told us what it was about, and you know, we were all really into it. The immigration issue in America is a big issue right now too. We were talking a little bit earlier about it, but just politicians like to scapegoat immigration as being a problem for just shitty jobs in America, and bad economy, and so they like to scapegoat illegal immigrants in the country instead of what the actual problems are. Right. So. And yeah, how is the punk scene and the connection to like benefit gigs in the United States? Is there a politicizing about political movement? different issues about the punk scene? Or? Yeah, there's a lot. It seems overall the political punk scene in America is not as strong as it was, you know, maybe 10 years ago. There seemed to be a lot more going on, and now it's not the case so much anymore. There's still, you know, benefit gigs, and we always play benefits, and but yeah, I think more so 10 years ago. I don't know why, but I think in America the punk scene's become a little bit more apolitical. Yeah, the scene over here is just really great too. Like I was saying, in America the scene doesn't seem to be so political anymore. So when we play in the States, a lot of times we play with other punk bands, you know, but not so much our style. And when we come over here, like, we always play with just incredible bands, you know, that are really good, really have a great message, you know. And for us, it's so great to play with the similar bands, you know. So. Is there, because in Sweden we have organizations that work with hidden refugees, different organizations. How is the work in the United States with these issues? Is there a movement for trying to work with immigrant? Yeah, there's a lot of groups. I mean, we're at Pittsburgh. We're, you know, I don't know if you know where Pittsburgh is, but it's kind of East Coast. You know. We're not really along the border. I think, you know, a lot of the southern states along the border in California, there's a lot more need there to help people, because you have immigrants coming in right there, and you know, they've been talking about building a fence now, and it's getting so ridiculous and just you know, authoritarian in the country, which has just been the way we're going the last 7 years now. But you know, there are groups, yeah, that help, and it's just a big issue right now. You know, you have the right wing wants to build the wall and close down the borders, and you know, the left wing wants to make illegal immigrants legal so that they can get the votes, and but both sides are kind of, you know, I don't think really look at the people in terms of human terms so much. It's more like, what can I get out of this as far as my voting base goes. Yeah. In Sweden it's a step for the punk scene to really, and the bands also, they scream a lot about how much they are against the society, and now they get the opportunity with this gig to really be in something and do something. Yeah, you know? yeah. So one of the greatest experiences for me ever is to travel and go other places and meet people, you know. And it's
it's a shame if people can't cross a line, you know, to go somewhere else for a better life, or just to travel and meet people and experience something new, or go somewhere when there's nothing for them where there is, you know, and it's just ridiculous, you know. We're all people, obviously, and should be able to do what you want without restrictions, so, yeah. You have something to add? No. We're all very tired now. Yeah. From yesterday. Coffee hasn't kicked in yet. Yeah, coffee will wake you up again. You can feel it, people feel it. Rhythm as a dancer. Rhythm. You can feel it, people feel it. Rhythm as a dancer. Ja, vi erkänner inga gränser. Jag tycker att alla har rätt att bosätta sig var man vill någonstans. Världen tillhör alla. Det är inte väst som har ensamrätt på att flytta överallt och bosätta sig var de vill. Ingen människa är legal är ju ett nätverk som finns på flera ställen i Sverige, och det startades från början i Stockholm 1999 och sen här i Göteborg 2001. Det startades därför att Sveriges flyktingpolitik har blivit mycket hårdare och mer restriktiv, och det var många människor som behövde hjälp, och så behövde man starta ett nätverk liksom, som kunde hålla ihop det arbetet. Vi är ett nätverk av många olika arbetsgrupper, så man kan göra, alltså som medlem i nätverket så kan man göra väldigt olika saker. Vi jobbar dels liksom med att driva flyktingfrågan, med att vara med i stora kampanjer. Vi har varit med i kampanjen Flyktingamnesti 2005, som kanske är den största kampanjen vi har varit med i. Och vi föreläser på skolor och har sådana introduktionscaféer där vi presenterar vårt nätverk och växer på så sätt. Sen jobbar vi väldigt praktiskt också, direkt med gömda, mycket familjer men också enskilda personer som vi försöker hjälpa på det sätt vi kan med mat och bostad och förmedla kontakter till sjukvård och jurister, och ibland kan det ju, eller väldigt ofta så är det väl bara att så här, lyssna och prata liksom, med någon som sitter i den sits som man gör. Vi är ju en organisation som drivs helt liksom, på medel som vi själva drar in, och gör det genom framförallt stödfester som vi ordnat. Och så fanns det väl en idé om att utöka de festgrupperna på så något sätt som fanns med också punk. Ja, så en hade liksom lite kontakt med inom punksvängen och tänkte att men Klubb Illegal hade ju gått bra, att man kunde starta upp något sånt. Och då första grejen var några stycken, och sen kom det fler band och fler folk som ville vara med när det hade blivit etablerat lite mer. Och många också har kommit just för att det har varit en stödspelning och känt att men detta är någonting vi stöttar. Detta är mer än att bara gå på en vanlig konsert, att de har känt det engagemanget. Och vi har ju sålt slut både förra festivalen och detta årets festival, så det har ju gått väldigt bra. Och resultatet för oss, förutom att vi också har varit nöjda av att jobba med festivalen, så att det har ju funkat bra. Men vi har ju också fått in liksom pengar till vår verksamhet, och det gör ju all skillnad liksom. Vi pratade lite inför den här festivalen som just har varit då, att vi, till exempel så har vi ju haft workshops under
festivalen, haft bokbord och så, att vi ville synas mer på den här festivalen, för så har det inte riktigt varit då på de tidigare. Vi hade även en mobilworkshop där vi kom kring och kontrollerade människor på deras personuppgifter och de kom ifrån och sådär. För att liksom, tanken med det var väl att symbolisera hur Schengen kan fungera liksom. Sådär. Alltså, innan så var det väldigt mycket arbetskraftsinvandring. Vi välkomnade ju hit folk ifrån, men framförallt så här, forna Jugoslavien, Grekland på den tiden, även Turkiet i viss mån. Tyskland och Sverige var ju så länder som tog emot väldigt många arbetskraftsinvandringar. Men då har det ju ändå varit väst som har liksom styrt. När vi behöver folk, då är de välkomna hit. Och sen så kom ju folk från Latinamerika och Sydamerika. Så. I och med den, ja just det, många kom från Argentina under diktaturen där och de var ju välkomna. Det var lite mer som att man såg det som alltså de var hjältar på något sätt. Att det var en revolutionär kamp och att man tog emot dem med ganska positiv, alltså även om det kanske var lite, tänker jag, någon slags klapp på axeln mentalitet, så är det inte alls som idag, utan att det var mer ja men lite att de såg som hjältar. Och sen på liksom 90-talet så har det ju bara blivit hårdare och hårdare och mera restriktiva strategier för att stänga ute liksom den andra världen som behöver de som behöver asyl i Sverige och i Europa. Till exempel genom Schengenarbetet. Ja, Schengen är ju det samarbete som Europas rika länder har tillsammans, som innebär att vi som bor här inne i Europa har stora möjligheter att förflytta oss ganska fritt vart vi vill, och de som bor utanför Europa har jättesvårt att komma hit. Migrationsverket bedömer ju ofta att det inte är konfliktigt land när det är det. Alltså, människor flyr ju inte. Man har finns någon slags nidbild av att det är lycksökare som kommer hit liksom, för att få snylta på våran kaka som vi har här i väst liksom. Och det kan man ju säga började väldigt mycket under 90-talet. Att man då tror jag att man liksom myntade begreppet ekonomisk flykting. Just nu kommer väldigt mycket irakier till Sverige, och det beror ju på att det är ett krig i Irak. Ett krig som svenska migrationsverket inte erkänner att det existerar. För på många sätt så anses Irak vara ett land som man kan avvisa folk till, i alla fall speciella zoner liksom. Och då gjorde Göran Johansson ett uttalande om att han hade fått information om att folk kom hit på en icke-laglig väg, på ett illegalt sätt, och flyktingsmuggling liksom. Och att då tyckte han att alla som hade smugglat hit automatiskt skulle avvisas. Men i själva verket så finns det ju inga legala vägar in i Fort-Europa överhuvudtaget. Så den enda chansen att ta sig in i Europa och fly från krig, det är ju via flyktingsmugglare. Och det sa han ingenting om. Så att vi har ju då försökt att bjuda in honom till så att han kanske kan berätta för oss om de legala vägarna, om han känner till dem då, hur de verkligen ska ta sig in. Han hade inte fog för vad han sa, för det första. Och sen så driva en sån fråga, det går ju väldigt emot liksom den politik han på något sätt ska representera. Han är ju socialdemokrat, och det är Socialdemokraterna som har byggt upp det asylsystem som vi har just nu. Och det är det som är grunden till att man måste ta sig hit med hjälp av flyktingsmugglare. Så på något sätt så går han ju verkligen emot sig själv. Alltså vi har märkt nu bara senaste månaderna att det blir jättemycket hårdare. Det blir mer och mer restriktivt. Man jagar folk mycket mer. Vi har många av våra fall som har blivit, polisen har letat upp dem, de har satt sig i förvar, de har blivit avvisade, man har gjort jättemycket kontroller på adresser, kontroller på spårvagnar, kontroller i bilar, alltså att det ökar. De flyktingar som kommer i kontakt med oss inte har någon annanstans att gå. De har inga vänner eller familjer eller släktingar eller landsmän eller något sånt som kan hjälpa dem. Och vi på något sätt är sista halmstrået. När det inte finns någon annanstans att vända sig så kommer man till oss. Och det innebär ju att vi ofta har inte hopplösa fall, men ganska svåra nötter att knäcka. Alltså att det är inte de som enkelt kan få uppehållstillstånd, de har redan fått stanna.
när de kommer till oss. Det handlar ofta om att man måste leva gömd i flera år i Sverige och att vi då ska försöka hjälpa till att genomföra det på något sätt, på bästa sätt som det nu ens är möjligt, om det ens går att prata om ett bästa sätt. Det fungerar ju lite som ett SOS åt folk som inte har några som helst rättigheter överhuvudtaget i samhället. Men att vi gör... Ja, vi gör ju egentligen det som samhället misslyckas med. Liksom. Precis. Och det gör vi ideellt och många gånger utan någon professionell utbildning. Så. Men det är tufft, men det är också det är givande så, att ha just den kopplingen. Man kämpar i en politisk fråga och man jobbar tillsammans med de människorna som man kämpar för. Det finns en jäkligt stor styrka i det. Så. Och även fast det är tungt många gånger så är det ju helt obeskrivligt den glädjen som man får i och med ett uppehållstillstånd. Ett fall som man har jobbat med länge, det är helt fantastiskt. Det är en väldigt så här, stor och konkret drivkraft och jag tänker att det är för alla arbetsgrupper som man jobbar med att den kopplingen finns. Det är en väldigt stor skillnad om man jobbar med någon annan organisation och att det kanske också kan liksom föra fram att vi har den här punktgruppen som jobbar med oss att det finns ju där också och vi vill ju gärna föra den kontakten ännu närmare även om man är punkare som spelar på en spelning så kan man ändå känna den grejen att jag kämpar lika mycket för det här uppehållstillståndet som någon annan. Och samtidigt tänker jag att man på något sätt kan prata om ansvar också, att man känner att man måste förändra någonting. Och det är kanske det på något sätt som i alla fall jag tänker att man vill göra med Punk Illegal och sådana festivaler, att man vill nå ut för att dela på det ansvaret på något sätt, att det inte är vi liksom, som sitter och jobbar Ingen människa illegal som har ansvar för att driva den här frågan, utan den kan lika gärna hända på en punkfestival eller liksom det är inte, vi ska liksom inte få hjälp av någon att göra det, utan det åligger alla att kämpa för det på något sätt. Och det är det som driver oss alla, både inom människa illegal och punk illegal, liksom att vi vill nå ut, vi är engagerade för den här frågan. Det var så det hela startade och att det är därför vi jobbar för det, och så är det alltså för mig personligen så är det ett roligt forum att nå ut med punk illegal och jobba med det. Och så samtidigt så gör jag något viktigt liksom. Framtiden nu för punk illegal, det är att vi kör ju hela tiden, eller vi har försökt köra den här stilen att vi vill toppa det som vi har gjort för att nå ut till mer människor, för att sätta oss på världskartan och få ut frågan. Så nu tanken är att vi ska få ihop en 2-dagarsfestival, och vi har då tänkt mycket politiskt, även ta in andra partier kanske och andra politiska arrangemang, bara för att få sätta punken på kartan och sätta flyktingfrågan på kartan och göra det mycket mer politiskt än vad tidigare festivaler har varit. Så är man intresserad av att spela så är det bara att jag hör av sig på Punk Illegals hemsida. Först och främst att de ska vara politiska i så stor utsträckning som möjligt och gå i våra riktlinjer. Vi väljer ju inte några band som inte skriver under på det vi står för. Och vi vill gärna ta fram tjejer på scenen, så vi försöker i största möjliga mån ta band där det finns många tjejer eller tjejband. Vi kommer även att ta fram små band för att visa och ta fram dem på scen. Så även vara ett forum för mindre band och komma till tals. Vi har ju band som har gått ut med vår Punk Illegal-logga och så på sina hemsidor också för att sprida vårt budskap och länkat till oss för att visa sin politiska ställning, att de står bakom oss och det vi gör. Och band hör ju också av sig till oss och vill spela för att de har fått upp ögonen för vad vi gör. Det är coolt. Ja. Punk Illegal har satt sig lite på världskartan nästan. Ja, vi har kontakt från Grekland, USA, Filippinerna som hör av sig till oss och vill köpa DVD och så här, så att det har satt sig på världskartan nu med den här festivalen.